När vi började med Det Okända och fick göra det här så var vi ganska nervösa för att vi inte skulle få några fall. För även om man har talat om att det spökar ibland så ska folk våga prata om det i tv och sådär. Men det dråsade in. Det spökar så mycket runt om i Sverige så att jag hade aldrig kunnat föreställa mig det. This is certainly not a happy place. Herregud. Så han är oerhört smart. Du måste lyssna. Varför jag dras in i sovrummet med henne, det vet jag inte riktigt. Det slår, jag vet inte, det är precis som att det låter. Spökrummet, det är det här det. You died here. You died here. Personligen så känns det jättesvårt att be den här mannen gå. He's gone. I was born just outside of London, and it was this huge sort of housing estate, a project that had been built in the early 1930s. I came along in 1948, 3 months too early, so even then I was in a hurry. They didn't expect that I'd survive the night. They always said that I was a bit distant or a bit remote, and maybe I am, but I could, and that's kind of relative to what I'm doing today as a medium, but as a kid I kind of would just drift off. Till följd av den tidiga födseln led Terry av många sjukdomar under sina första levnadsår. Vid 3 års ålder bestämde sig därför hans föräldrar för att lämna honom på barnhem. And they put me there because they thought it would give me a rest and kind of be time for convalescence or whatever. You accepted it, you didn't have a choice, but it certainly takes a kid into a sense of isolation and you change because you even within the sort of parameters or confines of a kid's home, you've got to stand on your own 2 feet. When parents would visit, you were never normally told until the last moment, because in case you were disappointed. And I would say to the care staff, "Oh, my mother's coming next week." And they would say, "No, she isn't." I said, "No, she's coming next week." And there was a lot of experiences of just seeing spirits but not knowing what they were. It wasn't something sort of abstract. It was something that was part of me. Those early memories have sort of had their effect on my life, and I think prepared me for what for what I'm doing today. Man tycker att när det faller på plats att ja, men det var väl lätt och självklart. Men om man tänker på det så är det verkligen inte det. Vad läskigt att bara kliva in genom dörren med tv-kameror och så behöva leverera sådär. Och så fixar de det. Jag tycker det är fantastiskt. She tells me there's been an awful lot going on in your life these last 5, 6, 7 years. Do you understand? Yes. An awful lot, and it's almost like being chaos from one day to the next. It's almost like you don't even know who you are anymore. Okay. I'm sorry, there's no secrets. People say to me, "Well, why did you become a medium?" And I say, "Well, I don't know. It just happened. I was just put in the right place at the right time. And it was something I never planned." Jag tror att ha den här gåvan är jättejobbigt innan man lär sig ta hand om den. Att känna hur folk mår eller få in massa konstiga röster och inte veta vad det är. Väldigt, väldigt jobbigt. Och sen när de har lärt sig vad det handlar om och utvecklat den så är det ju en fantastisk gåva. Men alla är inte jätteglada åt den ändå. För att det är tungt att leva så. Det är tungt att veta saker som du inte vill veta. I've tried to break away from it many times. And every time I've tried to break away and go off and do other things, and I kind of go the full circle, and I find myself meeting a situation. It's almost like the gods are saying, "Come on, Terry, come back." The thing I love about this place,
There's so much wildlife around here. For a Swede, maybe it's nothing to see deer coming out of a forest or whatever, but being brought up in South London, it's something special. I like cooking. Do enjoy cooking. It's a great way at the end of a day's work, if there's time, to relax. Medierna är ju sinsemellan väldigt olika. Jörgen till exempel, han är inte särskilt andlig. Han spelar golf och han kör motorcykel. Och... Han är svårfångad, den lilla räven. Men mig lurar han inte. Lena är väldigt krass. Och hon är rolig att jobba med för att hon slänger ur sig saker hela tiden. Och går på fotograferna eller folk och bara säger saker. Alltså, kan jag berätta något lite personligt? Nej, det är inte så. Det klipper Vi klipper bort det ifall det... Det är som att innan vi kom hit idag så har det legat någonting tvätt på golvet. Vi hade väldigt bråttom. Ja, men jag har skyndat er och det låg, om det är sockar eller kallingar på golvet eller det är någonting som han tyckte var väldigt roligt. Ja, nej, vi gick upp jättetidigt. Alltså, så han har varit med här idag. Okej. Vendela är ju som en stor mamma. Hon är aldrig krånglig med någonting och lätt att jobba med och oerhört kärleksfull. Och Terry, han är ganska korrekt. Det går åt mycket band. Jag har en känsla av att han skulle kunna prata hur länge som helst. I can hear them talking. They're talking with one another. Christina, and it could be Christina Patterson, Christina Patterson. I pick up the name Inga Larsson, L, I'm not sure. The mother and the daughter coming through now, and there's a lot of souls that need help here. Ganska ofta jag har stått där och tyckt att men nu står de väl ändå och pratar strunt, förlåt. Men det får de ju göra för de får ju köra sitt race liksom. Och sen så visar det sig att de hade helt rätt. Fast jag inte trodde det då. But if you're going to be on the front line and you're going to be working as a medium, it's a controversial subject anyway. And that's to be expected. That's to be expected. And you've got to live with that, you know. And if you can't live with that, you shouldn't be doing the job. Min funktion i det okända är ju att föra det framåt och ta tag i det om det behövs. Men egentligen så ska ju jag synas så lite som möjligt. Tycker jag själv i alla fall. Och vara så diskret som möjligt. Men sen finnas där och till stöd också. För att ibland så behöver medierna stöd. Och ibland så behöver familjerna stöd. Och det är viktigt att man kan försöka ge det då. So, because you've had so many shocks, because there's been so much emotion, you understand, for you? Kan vi bara bryta 2 sekunder? Hemska tider. Oh. Man kan träffas på rätt. Jag tycker att sen vi började med det här så är det skillnad för att det är mer öppet. Det är mycket mindre tabubelagt att prata om det. Och folk är öppnare när de ringer och kontaktar oss. I början var det alltid så här, ja du tror säkert att jag är tokig men nu måste jag ringa. Så säger de inte längre. Så att vi har ju tagit upp det i ljuset och det känns ganska bra. Jag tycker fortfarande att det känns väldigt viktigt och angeläget. Och jag tycker faktiskt att vi hjälper folk. Och det är jättehäftigt. Jag är väldigt, väldigt tacksam över att få jobba med det här. And I think that if you can awaken something in somebody and make them think and make them do another check, where am I? What do I believe? What do I feel? Then I think if we could all do that sometimes, we wouldn't get stuck and we'd move on to whatever our truth is. Ja, en sista bild då. Det här är jättebra. Kalas, tack.